Knipa ut bara enkelt så här. Man kan ge lite smak också, andra färger i. En gång till bakåt, titta. Jag är nöjd med det här. Och vi ska börja med själva elefanten och måla elefanten. Men vi ska dvätta händerna först. För lite paus. Jag vill minska färgen med att jag tar en trasa och duttar lite här runt om elefanten. För att jag vill elefanten ska stiga framåt. Inte själva bakgrunden ska stiga. Och med att jag tar en trasa och tar härifrån lite. Ta från tavlan, lite färdig. Med trassa som kan du suga lite. Som sagt, du kan använda alla verktyg som du tror du kan lyckas med. Att du kan få fram vad du vill ha. Så jag målar med handduk. Det är alldeles hur mycket som helst på bara man slår på sådana här lite grann. Man kan raka med strukturen med en knipmallet bara. Det är också smaksak det här.